Gode føringar. Veljarer, bygda folk, og ikke minst tid som bygva Tofton, og som alt vita hava lengan ved til havnar, og ikke bare tid bygda menn, eisne havnamenn, og normenn, og svenskarer, og islendingarer, og danskarer, og senast, men ikke minst, alle suggester. Hetta ånder røvan som halte i det. Til virkelighane en heier a standa her i vokspottene og halta en tale som har skriva i famien her som ötlun kunnut fyrsta flagge henger i kyrkjene. Ja, det ikke bare jeg som har skriva talene, tog at skrivaren som hever eisene skriva. Jeg vet ikke om skrivaren hever skriva talene ved hånd eller ved teltet, men det kan eisene gjøre det samme, tog det jeg som skal halta talene. Altså, jeg mener ikke bare at halta ui talene, tog jeg halte ui talene nå ved hånden noen, men jeg skal halta talene ved munnen noen. Flagge, som vi snakker om, sjálvande førska flagge som det merke. Onker helt kanska at det merkelig, at det for at ha som merke, men ettersom det råder sånn, men jeg mener, ettersom at jeg løgmaver, så kan jeg si alt. Det som jeg vil sia, etla som skrivaren som vil sia, at jeg skal sia, at og det Ólavsøka. Ja, etla, jeg skulle helt sagt i kvöld, til nå det kvöld. Og Ólavsøka alt folk velkommen å halta Ólavsøka. Fyrre tøyne, da brukte man Ólavsøkna til å døma folk som hadde leisingabåten til Bremerholm. Men det gjorde man før, så de fleste av tikkene skulle være glad for at det ikke lever i fyrretøyene, men nå. Ja. Det annars hadde det alt vært dømt. Det er nesten alt leisingabåt. Men jeg dømer det kunne ikke. Jeg sier bare at vi har det godt i førjon, og særlig i førskong klævon. Nå har vi røtter vært fremme om at man ikke må fara ur da man førskong klævon med en annen suttja. Det halte jeg heller ikke. Jo, jeg mener, jeg halte det. Altså, jeg mener at jeg halte ikke, at jeg vet ikke hva jeg halte, eller skriveren som helder, skriveren som helder, at man skal boja affär ur klävnon till det blir mist. Ettla ska man fara in och leta sig ur. Man kan eisne fara in och på och leta sig ur då som man roi, som man färde av och man försång. Have i morgon eller det fylst vi bispe, alltså gott nog var herkar eisne vi, men Ejek främst, alltså ser man vi bispe och herkar och bispe främst. Och som lökmaver så är jag och på telefot vi bisp. Så snackar jag vid han. Jag säger, kvui halta vid Ólavsøka. Så säger han att det tog att Ólavsøka eiter efter einon som att Ólavur. Alltså han vill i heilon kallaver för Ólavur hin heilaje. Sjalt om han att Ólavur Haraldsen. Ólavur var ortodoxer katolik, men normaver. Och han døye och han har hämtat stickelsper av sticklastövon. Alltså han døye av Ólavsøka. Och det passar nog så gott att han døye av Ólavsøka. Nog så smart. Akkurat som att Jóhansøka av Jóhansøka. Men så säger jag, vi bisp, som jag inte, vi så innan
så säger hur kan man veta att han var heilaver? Så säger bisper att här blev han 18 år. Nå, säger jag så, vi bisp, men så säger vi vidare att Olaver, han var ortodoxer katolik, så jag spurte bisp om han var katolik. Men så säger han nej. Då han är av Stronto. Så säger jag, hur färre du så alla söker? Men så blev vi förstörda av sangkarnon, så jag hörde inte vad han säger. Jag ber han bara svära mig av Facebook. Detta samfället som är större, det vi virkeligen gjort framsteg i de senaste åren. Vi som större har virkelig störst samfället, självt om det vill vara kreppa ärastanna. Men inte här. Vi har ånga kreppe. Kvoi tog vi då så väl att spärra. Till dömes hörde vi en sedan nämnda sedan stjóra i utanriksrådet. En hela nämnd vi nekvom folk som arbetade, men vi brukte inte det som det kommer fram till, då vi sparade det borster. Så la spärra vi spärra och spärra. Det kostar en ägg. Tack för det. Så spärra, det kostar nek, det kostar att spärra. Och det är åkara politiker. Och medan vi det var störst, har vi eisne finnet en nudja nedbanka som gör det värre till ödlån att flytta pengar och att få lön. Det är eisne. Det är eisne en måte att spärra och få. Och så är det framtiden. Personliga så tycker vi personliga och på framtiden och på granskning. Och det är inte det som är för till väl och på. Jag vill ha mer granskning och en granskningaparsk. Jag vill personliga vill ju i telefonkontakt vi ska rökt landsens om att få något kött växande granntrö så har vi långt nästa år kunna få en granskningaparsk av det tror. Och på sikt vill en slug parsk geva sån ek avkast att vi inte nöjdast att inflyta jolatru. Och här vi spärrar vid. Och som att eka bonus kunde vi vera och jolahöjre allt året. Eisne och ålasöke. Så kunde vi säga som skalte Karip. Orsaka. Karip. Ja, vi kan säga som skalte KRP om det var att jolaträd så var det jol kun einaste dag. Vi vita att heimeren utan omakon lande hever vere i kreppe. Och det tog att det inte några pengar betala för det så kreppa. Och det är min uppgave att styra förjar utan omkrepparna. Och det är ringt kjolt och mer kipare. Men hur så gör vi det? Ja, för jag ser att det lydes inte i Örvise, så vidar vi att Olaver konger, han var normaver. Alltså, det godtagar vi. Jag känner ångan som säger till dem att Olaver konger var danskare. Jag känner hellre ångan som säger att Olav konger var föringer. Ja? Olav konger var normaver, till han var född i norra, lukka som prins Henrik är danskare. No. Men kvärt här var vi så i förjon. Normen har Olav kong, danskar av prins Henrik, kvärt har vi i förjon. Vi har makrelen. Olav konger norra och makrelen är i förjon. Till makrelen är fötter i förjon. Och tog äga vi den. Och kommer vi att mangla pengar så säljer vi bara makrelkvoter. Mot uppskott är att vi får en kvot i pars så öll får nok. Så kommer vi leva av att sälja kvoter till en annan. Således styre är landet utan kreppon. Ett annat som ligger med oss inne är att vi måste sätta nekv i versk. Och i versk sätta och i versk sättan. Och minnas till att sätta pröjs på dig som sätta och i versk. Årsens pröjs för självstöva och i versk sättan halde är ska fära till Torshavnar kommune för att det var åknar tid till Ålasökonserterna.
att landet eller lögtinge blir störst av kreppon. Så nu skiljer det för landet blir störst av mer. Utan med, ingen kreppa. Utan kreppa, ingen lögting. Utan lögting, ingen lögmaver. Man styra landet vid kreppon. Det är som ger i kreppenar. Men så ser jag att vi då inte styra. Men en av er för att glädjas i alla de kreppenar som är skapte. Och är lögmaver. Och vi har haft lögman i 1000 år. Lyckas den första lögmannen som förresten är att Gilli. Nej. Ja, Gittle. Ja. 2L, DL, Hammersheim ofta. Ja. Gittle. Ja, men lögmaver har varit lyckas igen. I 1000 år har vi haft lögmän. Lycka till 1820. Tappar lögmaver outagen. Där ständer han inte kvar han blev outagen, men det kan man också säga till. Han har kanske haft allergi whatsoever. Som vi säger, för det, vi må vara folk, som vi må som vi säger för det, vi må som folk välja om kakan ska vara större, eller om vi skulle bo i gärna och hon ska teas sånter. Vi i öronen ska det vara skuffekaka, eller ska det vara smakkaka i. Jag följer mig självan som kakan, som ett ödelbäka, och tog har vi ho till att ända vid sin öronen som vi själva har gjort, och som efter munnen tycke halte, passar väl till dagen och det. Och till morgonreisene. Och nästa år. Och här kommer det. Och i det vid äta kaileo, och i morgon dräcker vi treo. Tack för det. Och glädje jul. Nej. Jag menar, gå alla söka som ett ödvita eiter efter kong. Nej, det är inte. Olavs kong. Ja. Nå, alla söka som ett ödvita som det ligger i åren eiter efter prins Henrik. Ja. Tack för det. Och eftersom vi får en tunnel till Skalafjör, lär dock bara skala för det. Skal.